Ja, hallå igen. Jag är lite nyrakad, nytränad. Jag har precis sprungit klart en bana, veckans bana i Falun. Ett initiativ som Dalarnas orienteringsförbund har jobbat ihop att försöka stötta varandra, speciellt elitlöparna med träning och sånt. Så snart så ska eliten ut. Jag har precis tränat före dem. Och kan jag säga, det är roliga träningar som finns ute här i Dalatrakterna. Men för mig så gick det väl lite så där knackigt. Ja, som ni ser så körde jag inte hela 8 km banan som var lagd här. Räckte med 5,71 km. Alltså, man känner att man är dåligt tränad. Mycket promenadtempo. Anfådd nästan direkt från start. Sen så tekniken var väl inte den bästa heller. Liksom banorna som finns på den här hemsidan veckansbana.se. Så får man toppkvalitet verkligen. Ni kan bara se här liksom hur det ser ut. Perfekta kvalitets- och uppladdningar. Men ja, snart så, som sagt, ska eliten ut här. Jag ska ta och byta om. Så får ni väl se hur elitlöparna har sprungit här då. Så att, ja, så där såg det ut för elitlöparna här i Dalarna och deras vägval och sådana saker. Väldigt roligt initiativ, som sagt, i Dalarnas orienteringsförbund att satsa på elitlöparna här. Att de får träningar och lite tävlingskänsla nu när nästan till hela säsongen är inställd. Hur ser det ut i era distrikt egentligen där ni bor? Har de samma upplägg med veckans bana? Utnyttjar de den här hemsidan där man kan lägga upp träningar under en bestämd tid? Eller hur har de? Skriv i kommentarerna hur de lägger upp det. För jag tycker veckansbana.se är väldigt bra initiativ av en Peter Lövås, tror jag, som har gjort den här hemsidan. Väldigt bra initiativ verkligen, att man verkligen kan kunna skriva ut en karta, sen ut och springa.
Och så finns det kontroller ut också under en viss period. Alltså det är ju klockrent. Men ni får ha det så bra och hoppas att ni håller er hemma om ni är sjuka. Och ni som inte är sjuka, passa på att ute i skogen och få njuta av det här underbara vädret. Trots att jag fick uppleva lite hagel och starka vindar idag. Så ni får ha det så bra, så syns vi när vi ses helt enkelt. Ha det.